Så, jag såg nyligen en video från Nightscapes kanal när han klättrar upp på Simon Tower. Och det så lätt ut, så idag är det min tur att göra det. Ja, så då har vi tagit till stan och då är vi då framme vid huset. Lite gangster, du vet, så här. Och då är det dags att ta sig upp. We could do around the world, say to Peru. We lie in bed till it's PM, eating breakfast when it's dark again. Let us be partners in crime, you and me as Bonnie and Clyde. We've got Och nästa! Tack för att kolla på den här videon, den är över nu. Det har kommit ett epic montage som jag bjuder på liksom. Här då! Alltså jag tror det är väldigt bra. Ja, det tror jag fan. Hör du det eller? Hör du? Det är fan polis! Ja, det blev inte som vi tänkte oss då. Men det får bli bra ändå. Men vi kommer undan i alla fall. Ja, men tack för att du kollade på den här videon. Även fast den gick lite fel så här. Här då! Oh.